ljudet. Hej! Vad roligt att ni är med oss. Hej mamma! Hej Annika! Hur känns det? Nu är det live. Vi sitter mitt i vår födelsedagsmiddag. Ja, Alla gästerna sitter här och tittar på. Vi sitter i soffan. Du är 105 idag. ja, Hur känns det? ja men det... Jag vet ju att denna dagen är framför mig. Den känns så fulländad. Och jag har fått så många vackra ord så jag är fylld i mitt hjärta. Ja, hur känns det att vara en sån... Jag tror du har förstått av alla kommentarer som du har fått att du inspirerar många. Men jag är glad att inte jag vet om det riktigt. Skulle du bli högmodig då? Nej, men jag menar, det är ingenting som jag försöker göra utan det är tydligen spontant. För det är ingenting jag tycker att jag försöker åstadkomma. Utan att det jag gör blir ur mig själv eller direkt, eller hur jag ska säga. Det kanske är så att du bara lever. Ja, att jag är i det här på ett naturligt sätt så känns det. Men jag tycker ju att det är häftigt att vara tillsammans med dig. För du är ju... Det känns ju inte som du är gammal. Jag tycker också att det här att vara 105 borde ju kännas otroligt tyngande och nedböjande. Men jag får fortfarande vara mig själv. Därför att jag får leva i den miljön som jag tycker om. Och du lever nu i det nya året 2024. Ja, Hur känns det? 2024. 2024. Ja, jag tycker det själva det är kanske inte så bättre, men åren går efter det ena efter det andra och nu är det 24, så känns det. Och ute är det 25 grader kallt. Ja, jag har inte varit ute och känt på det här, men man kan känna det inne också hur det drar lite. Men nu är det ringar på draperier som hänger på dörrar och vi har gjort vad vi kan. Och idag har det sjungits för dig. Och det har hurrats för dig. Ja, jag känner mig fylld av en glädje över de vänner jag har och ni kära barnen. Och så är det kanske några med och tittar där ute. Ja, kanske det. Kanske det. Det är därför vi sitter här. Är det något du skulle kunna säga till dem? Ja, men då hälsar jag så mycket och vi är så glada för vi får svar ibland ifrån er och det blir vi väldigt glada för att det blir ett samtal. Inte bara mellan oss utan kanske med vänner ute i världen utanför oss. Ja, vi har ju fått lite frågor ibland som vi har svarat på. Det är ju kul. Ja, det är kul. Och att vissa saker man har sagt har skapat ett gehör. Så man har känt att det gick hem precis som man kände själv. Det kanske är så att du efter 105 år och som en person som fortfarande är beredd att utvecklas, transformeras och vilja se vart vägen tar vägen. Att det faktiskt är så att du inspirerar många, att du kan inspirera många genom det. Det bara gör mig så lyckligt förvånad på något sätt. För jag har alltid tyckt att jag alltid skulle bli så mycket bättre på något sätt. Nej, men du är väldigt öppen för att ta in nya saker. Ja. Jag vill gärna höra alla filosofiska samtal och allt som talas om hur vi ska tänka. Det intresserar mig. Och jag tror att det är viktigt att säga någonting om att även fast man är gammal och har många års erfarenhet så är det liksom inte slut, utan det finns väldigt mycket kraft hos alla äldre människor som vi borde ta tillvara. Ja, och locka fram. Och locka fram. Att man också får tala om det.
Och att vi lyssnar till det. Och Ja. att vi möts över gränser. Du fick en applåd här i köket. Ja, men det tycker jag lät uppmuntrande. Men om vi ska avsluta lite nu då. Vi ska inte hålla på så länge. Men, Nej. är det någonting du skulle vilja säga till de som kanske finns med oss där ute? Det var så stort att säga så mycket. Är det stort? Jag bara hoppas på att vi ska fortfarande ha en gemensam samtal. Att vi fortsätter våra samtal, ja. Ja, samtal och att vi får gehör och känsla för att det vi säger kan också beröra andra. Det känns väldigt tillfredsställande. Och ibland när man kan ha en idé, jag glömmer aldrig vad det Gunnar Kaj, om man nu ska ta ett namn. Ja. För jag beskrev hur det var att rita lönnen utanför. Det var så viktigt med linjen. Att den där grenen till vänster, den kom lite före den där till höger och den hade en viss böjning. Och innan jag fick den böjen riktigt säker inom mig själv, jag fick rita många gånger innan jag var nöjd, då får jag ett långt brev från Gunnar Kaj där han beskriver sina blomsteranordningar på Nobelfesten. Att plötsligt känner man, där är det. Där är det. Och det tyckte jag var ett sånt fint svar på var precis den känslan. Att det är livsviktigt, den där linjen. Linjen är livsviktig. Och den kan man översätta på livet själv på något vis. Det är väl viktigt med de små detaljerna. Ja. Men då tackar vi för oss. Och så får vi höra alla. Ska vi ha ett hurra?